Jeg heter Karin Kristensen, og jeg jobber for Røde Kors i Norge. Det er vi som er arrangør av akkurat dette arrangementet her. Vi har grepet tak i dette og laget denne forelesningen her, fordi at verdensdagen åpner opp for deg og har mulighet til å gjøre det. Vi driver en samtaletjeneste for barn og unge i Norge. Norges Røde Kors er, og vi i Narvik er en av syv plasser, hvor det sitt frivillige mennesker snakker med barn og unge. Vi snakker om ganske mange. Det er en lav terskeltilbud, betyr at kan ringe hva som helst. Og så viser det at ting blir, kan være alvorlig, og det blir stadig mer alvorlig ting. Nå sier de verdensdagen selv i sin egen forhold som de har gjort ut, at de aller fleste unge i Norge har det samme ting. Og det er noe helt sikkert også tilfellet. Men så vet vi også at det er sånn at hvis vi kommer til å nyere på den helgen, så har vi et av hovedoppslagene vært at 1-5 slik med sykkel. Ved å forebygge med å kunne tilbyde med enkelt tidlig å kjempe det til. Og det er at vi ringer og snakker med noen som har vokst, som har slutt å se, og kanskje slutt å se igjen. Og som har hørt seg hva som helst kan være veldig viktig å finne for å bygge med tiltak. Det jobber vi her, og en del andre frivillige i Norge. Det er også en nettkjennelse knyttet til dette her. Og der ser vi også mange av de henvendelsene som kommer. Når man skal skrive, er kjempealvorlig. Og mange ting er alvorlig for den det gjelder, men er en enkel karakter som man kan snakke om det, eller bare svare på det her. Så kan det bli lettere for å sette inn det. Det er også den triste utviklingen er at nå hadde vi rekordfeil dobbelt antall henvendelser på selvmord. Vi registrerer alle henvendelser. Vi gjør et sånt slik for det. Og vi ser i år at vi har stigning i de tallene, så det betyr at vi mest sannsynlig får et minst stigning i høyt tall i år. Så da synes vi at det er å få lov til å gjøre noe sånt her, og å få mer informasjon om viktige temaer ut til flere, det er kjempehyggelig å få lov til å være med på. Ulf Vamming, som har kommet litt opp hos jeg da, jobbet som spesialpsykolog og akuttenheten på Universitetet i Lysøy-Tomse, skal snakke til oss litt om selvskade, som er høyaktørte. Og jeg skal overlate han å presentere seg mer grunnlig selv, som jeg sier mer om det. Og så ønsker jeg bare, jeg vil ønske alle sammen en god forelesning, og så håper jeg dere skylder dere av de fredeligste guttene når dere går, det som er igjen. Og hvis noen har lyst til å vite mer om Røde Kors og generelt, eller Røde Kors og Kors spesielt, så er det bare å ta kontakt. Det står telefonene på beskyret for å ta. Ja, jeg ønsker også velkommen. Ni hører at jeg er svensk, og når jeg var borta fra Norge et tag så blir det mer svensk, og nå har jeg vært borta fra Norge et tag. Så er det noe ord som ni inte skönner så si till. Jag har varit i Norge i 8 år, i Tromsø i 8 år, så att jag skönner de flesta norska ord. Ja, jag tackar för invitationen från Narviks Röda Kors att hålla ett föredrag om det här ämnet på Världens dag. Självskading är ett relativt nytt område för oss som arbetar inom psykiatrin, i vart fall inom vuxenpsykiatrin. Själv om fenomenet troligen har existerat lika länge som människan har existerat. Slagordet för världens dag i år är med rätt att bli sett. Jag skulle vilja lägga till med rätt att bli sett och hört. Och detta med rätt att bli sett och hört, det är ska jag säga, att inte bli sett och hört kan vara en grund till självskade. Prinsessan Diana sa i en BBC-intervju där hon inrymde att hon skadade sig både på armar och ben. Och så sa hon,
Når man føler at ingen hører på en, kan alt skje. Man kan ha det så vondt i seg at man prøver å skade seg selv utenpå. Og det var modig gjort på den tiden og den posisjon hun var. Det er ikke før på siste som hun har kunnet prate om selvskade. Jeg kommer tilbake til det. Jeg heter Ulf Fanning, det stod på i min første år. Det stod litt felstavet. Så att jag sätter det bara så att ni vet att det var namnet i rätt. Och jag jobbar som sagt vid akutenheten eller akutenheten och akutteamet i Tromsö. Akutteamet går ut och det här är ögonblicklig psykiatrisk poliklinisk hjälp. Vi jobbar mycket med psykoser men också mycket med självmords tröster och vi åker iväg på UNN-sjukhuset och gör suicidalvärderingar. Jag jobbar också med självmordsförebyggande arbete. När man rör sig i det området med självmordströster så kommer man inom självskaden. Jag kommer också gå in på det, alltså förhållet mellan självskaden och självmordströster. Det är inte så mycket skrivet om självskadning. Det har inte kommit upp böcker ännu. Och det beror på att det är ett ganska nytt område. Men däremot så finns det en massa artiklar. Och jag gick in på Google igår och tittade. Och så Google, jag vet inte om ni är uppdaterade på internet, en sökmotor. Så slog jag in självskadning. Fick 55 700. Och jag tror jag bara behöver referera så där på Google. Jag ska ta fram lite mera på litteratur också i slutet. Men där på Google självskadning, där har ni, de som vill läsa vidare, där finner ni det mesta. Jag kommer att gå igenom definition. Så pratar jag lite om olika typer av självskadning och så kommer jag koncentrera mig på det vi kallar för repetitiv självskadning som är alltså inte någon allvarlig självskadning. Ja, nu ska jag inte säga det heller allvarlig, men det finns, jag kommer att gå igenom olika, den mera icke så allvarliga självskadning som kan bli allvarlig för så vitt. Det man mest köttar och riktar vänner. Diagnoser, lite grann, lite biologiska teorier, orsaker och så kommer jag hålla mig mest om behandling. Jag kommer att beröra självskadning och självmordsförsök, sambandet däremellan. Så vet jag inte, jag har tagit med för att självskadning, alltså det kan vara bra även om jag visste inte vilket auditoriet var. Jag har tagit med den här självskadning på post och lite grann hur man förhåller sig där. Så det kan vara för så vitt bra att förstå. Men jag får se om det jag kan störra sen när jag kommer in på det. Internet, chatting kommer vi ta i slutet. Och så vill jag att vi ska ha diskussion och spörsmål. Med mig från Tromsö har jag fått en tidigare patient som kommer att se till att jag inte säger allt för mycket idag. Lilian Mack, som var den första som kom med en bok om en arbetsbok om självskadning. Läs den här, sa hon. Och då läste vi den tillsammans och gick igenom. Och jag kommer att referera till den arbetsboken. Jag tänkte att jag ska hålla på 14 till 14.45 och sen ta en paus och så 15 till 15.30 någonting. Så vi hinner spörsmål. Jag får se hur det går med det här. Men jag tar gärna spörsmål och dröppning under vägs.
Jag driver med dialogisk terapi och tycker också om dialogisk pedagogik. Då tittar vi på det första. Det där är en mera målrättad ödeläggelse av kroppens väv utan suicidal intention. Det är mer medicinsk beskrivelse, kroppens väv, alltså. Det är så uttrycker sig en doktor. Men man kan säga att alltså, självskadningar och bevisst påföra sig själv smärta och eller skada på egen kropp. Och det vanligaste är rispning, kuttning, bränning. Jag kommer in på det. Men också överdoser av tabletter. Kontrollerade överdoser så att man vet att alltså det ska icke vara suicidal intention. Sen kommer vi till där att det kan finnas en grad av suicidal intention i detta att ta en överdoser. Man så att säga spiller, man är så förtvilt så att det här, den vanliga måten att ta överdoser på. Nej, nu är jag så förtvivlad så jag måste ta mer. Och så går man in mycket bevisst in i ett område där det kan ända med att det är överdosen är för stor. Och så underlåter man att ta kontakt. Så får man se hur det går. Och det är lite rysk roulette med tabletter. Men det är inte alls ovanligt. Man kan ha självskada, man kan ha bredare diffusion och definition eller att ta in egentligen så, alltså med rus, att använda rus i ett självskadande syfte, ofta kombinerat med självförakt, att det är ingenting värt och det spelar ingen roll hurdan jag använder mig eller gör mot mig själv. Rus och även promiskuitet, sexuell utagering. För bara några år sedan så ansågs självskadning av hälsoväsendet som ett misslyckat självmordsförsök eller ett liksom självmordsförsök. Och med den hållningen så kom om lägen på lägevakten hade den hållningen så förstod han ofta inte den som kom och hade självskadat sig. Förstod inte att detta var ett uttryck av smärta, att det inte var ett självmordsförsök. Och därmed så kunde man också göra felaktiga interventioner. Man tar det som ett självmordsförsök så har man rätt att lägga in på psykiatrisk avdelning med tvang. Ett allvarligt självmordsförsök. Egentligen så kan man inte lägga in, alltså om det bara är ett självmordsförsök, för att lägga in på tvang så måste det vara en allvarlig psykisk lidelse. Men man gjorde så att det kan hända att det här var så för dyrt depression eller en allvarlig psykisk lidelse, och så sa man det kan hända att detta är en dyrt depression eftersom man gör ett självmordsförsök, så vi vill att den här personen ska observeras i några dagar. Då fick man lägga in det med tvang. På posten inom psykiatrin så tog man det som självmordsförsök. Så blev det fotföljning. Det blev man lämnade inte personen i fred. Och man satte in resurser. Så det var väldigt stora resurser för en som kom in. Alltså med så att säga kontrollerad självskada. Det är helt annorledes nu, ja. Alltså i alla fall på många avdelningar. Det håller på att vända. Det är så pass nytt så att posterna ännu inte riktigt, alla poster har ännu inte riktigt så att säga, kommit in var man kan hantera självskadning och skilja mellan självskadning och självmordsförsök. Då tar jag de här tre huvudtyperna.
bekymra för er. Ser ni? Allvarlig självskadning, och det kan vara självmutilering som det är. Alltså man kan skära av finger eller ännu större delar. Det är ofta, det gör man ofta i psykotiskt tillstånd. Jag kommer inte att gå så mycket in på det. Men det är, bara, det är också en form av självskadning. Och sen moderat självskadning, lav dödlighet, sporadisk eller repetitiv, och det finns kompulsiv och impulsiv. Jag kommer att med det vi för det mesta pratar med självskadning, så är det den impulsiva självskadning. Och sen så är det stereotyp självskadning, rytmiska utan symbolism. Det där är många av mentalt retarderade, det kan sitta och slå hodet i väggen, och den formen självskadning. Och där är det ofta ingen. Ska jag kanske stå på den sidan? Vi tittar lite grann på omfattning. Man gjorde en stor undersökning i Hedmark och Oppland 2000 år. Och så såg man att, där, att av elever mellan 15 och 16 så låg de genomsnitt 8,6%. Jämte lite högre och gruppa lite lägre. 10,2. Det där försöket repeterades. Det var mental hälsa i Bergen som gjorde om den här undersökningen. Inte lika stor. Men där fick de alltså 2004. Så fick de att ha jämtor. Som var bara stora jämtor 15-16 och 12. Så var det 19,7% som hade självskadat. Jag vet inte om det är någon skillnad mellan Hedna, Portland och Bergen. Men 19,7% är en höjd siffra. Och om det är så på grund av omfattningen som har ökat från 2000 till 2004. Det vet jag inte. Där ser ni att cutting och overdos är det vanligaste. De tittade också vad jäntorna lekte för så vidt ungdomarna mellan 15 och 16 och vad de själv hade tagit. Vad de själv hade anfört som årsak. Och så här var det många som hade fysiska övergrepp. Lag självtillit. Tidigt egen skada bland vänner. Och det kommer tillbaka till det här smittade. Och självskadig är både avhängigt samlande och smittad. Och det ska vi ju se på detta då på internet. Och internet kan både brukas till något som är bra att prata om. För det är viktigt att få prata om det då. Men man kan också, om man går på fel kaffekanalen, så kan man få istället för tips om vad det var självklart. Och sen anförs de stoppningsdjup och konflikt om det ska vara. Som sagt var och. Nu, det här tar jag lite grann, alltså det här forskas ju nu på. Och inom medicin så försöker man också se, för det är ju viktigt, så är det, kan man finna några medicinska förklaringar. Och så har man tyckt sig se lav serotoninnivå, utrikes och tradition och utrikes. Lav serotoninnivå, det har man vid depressioner också. Så det kan, men för all del, det kan ju vara så att alltså, har man lav serotoninnivå på grund
av depression, så är det ökad risk för självskada. Så att en av behandlingsmetoden är just SSRI-preparat. SSRI, det är ett preparat som höjer serotoninivån i nervförbindelserna, nervsynapserna. Men kroppen är, när man är lite mer så är det som att kroppen käkar upp sitt eget serotonin och så hindrar man det genom det särskilt preparat. Selektiv serotoninrik och ej inverkan. Den här SSRI-preparat, det är Citralet, det är den nya typen Citralet. Och det gör, det brukar man också, lägena brukar det också mot panikan och även mot, så att säga, infektiviteten. Och sen har man sett att fältskadningar, avhängighet, dammande. Och då har man, det här är forskning är inte riktigt, så ska jag verifiera, utan det är en hypotes om man söker den här. Alltså man tänker att fältskadningen frigör smärtreducerande och behagliga för sådär enkefaliner. Avhängig, jag tror mer att det är avhängighetsskannande av psykologiska orsaker. Det har jag fått via rapporter från mina klienter. När de får en uthållig psykisk smärta så går de och gör något annat och skadar sig med kroppen. Och då blir de dumma. Då blir de roliga. Och ofta kan det där se att de kan göra en ritual kring det där. Det har hänt någonting som en klient till mig som när hon hade grälat med mor, så då blir hon väldigt upprörd. Och då går hon in på rummet, händer det, och så vet hon då. Efter grälet, när hon är på väg hem, då vet hon att hon kommer att hämta det. Och så nästan så att hon längtar hem, tar bussen hem, och så då kommer hon in på rummet, så händer ett lys, och så lappar hon av 5 dagar. Och det är klart, om man gör så, om det här ger avspännande effekter, det är klart att det blir avhängighetsskapande. Faktiskt mer avhängighetsskapande skulle jag vilja säga än att ha avväntande väntidighetsutrymning i val. Inom psykiatrin så har man tittat på diagnoser som korrelerar, och då har vi det vi kallar för vård, alltså personlighetsförstyrrelse. Begreppet personlighetsförstyrrelse eller ostabil personlighetsförstyrrelse ska jag hjälpa det. Vården handlar en typ av ostabil personlighetsförstyrrelse. Ordet personlighetsförstyrrelse, det har man när man har, så att säga, på grund av sin ofta en följsamhet mot livet, men också eller kanske mer på grund av att man har upplevt saker som har varit så svåra, så att man må göra något för att hantera dem, till exempel undvika, ja, eller självskada. Och sen har det blivit ett mönster som har blivit att man fortsätter att leva i det mönstret. Och där har vi begreppet personlighetsförstyrrelse. Tidigare hette det, när jag gick och läste psykologi, så hette det karaktärsneuroser. Men begreppet borderline är personlighetsförstyrrelse, att borderline först så var borderline området som var nära gränsen till psykoser. Och därför är det den gränsen.
Men nu är vårdlön bara en av personlighetsbeskrivningarna. Så begreppet personlighetsbeskrivning är ett stort vitt område. Men just vårdlön personlighetsbeskrivning och också intressant personlighetsbeskrivning, det är också sådana som håller på med kretsar. Depression, bipolara förstyrrelser, bipolara, det är att man svänger mellan den mest bipolara manodepressiva styrelsen. Men att man svänger mellan att bli väldigt glad, allting går lätt och så vinter man ner i depressionen. Den bipolara styrelsen. Spiseförstyrrelsen är starkt korrelerade till självklaget. Och det är faktiskt så att man börjar tänka, eller det har blivit så, att tidigare ungdomar som slet med livet, det var många då, och här egentligen tog till spiseförstyrrelsen många gånger nog ett tid, på något sätt, för att få hjälp till att hantera livet, hantera sina styrelser, kontrollera styrelserna. Men nu börjar man att tänka att självskadning börjar ersätta tidsförstyrelsen. Det börjar komma upp. Så det är flera som har självskadning nu än tidsförstyrelsen. Så man tänker att självskadning har blivit det som ungdomar. Och jag, nu har jag säger igen, för det har visat sig att unga män pratar, alltså det börjar i 15-16 år. Och även tidigare så så har även unga män har börjat självskada sig mer om det. Och vi har varit exakt samma mål som människor. Men man börjar tänka här egentligen som förra året. Nu har de, nu kan jag se dem sin förtydelse och allt genom självskada. Tvangsförtydelse. Det, bakom tvang så ligger det ofta att tvang är kanaliserad allt på något. Tvang är tänkt att man vaskar händerna, man kan inte ut och vaska, man vaskar och vaskar och vaskar och försöker få bort någon som egentligen blir för fint. Dissociativa lidelser. Dissociation, det är att lämna situationen. Många gånger lite övergrepp. Som en riksdag för pojk också, men det är mer skäl än en pojk som är utsatt för sexuell ålder som man kan. Men en flicka som är utsatt för sexuell ålder, hon lämnar situationen, flyr, och jag flyr tillbaka från sin kropp och är någon annanstans, vet inte vad som händer med kroppen. Och det där kan också bli ett mönster för att man, så att säga, fast man dissocierar utan att man så att säga vet det, det bara händer och så lämnar man situationen och borta för det sker ett tag, så går man tillbaka. Det har visat sig att vid självskadning så kan man bruka självskadning för att dissociera, för att släppa komma i den här smärtan och fyrigheterna. Det är ett sätt att dissociera, men också för att komma tillbaka till sig själv, att komma ur dissociationen. Man har kommit, man är borta någonstans och så känner man här är det genom den sida första. Eller det. Angst och panikförstyrrelse. Vet du vad det är? Och PTSD. Det är alltså på engelska. Post-traumatic stress disorder. Post-trauma. Alltså lidelser efter ett trauma som är så starkt att det sitter kvar i kroppen väldigt länge. För exempel en våldtäkt. Och då, det är väldigt många som ni såg där, att de där jämtorna som har att bevara sexuella övergrepp. Det är väldigt många som har just sexuella övergrepp på nätet. En orsak till att man kan få träffa det. Som sagt var, ta sig till. Ja? Om man förstår en fotboll att det är egentligen inte det som bedriver en fotboll när man kommer att fiskna och
om den utbildning och Nej, jag frågar inte. Det är något som man funderar på. Och man vet bara att det är så. Men varför det är så? Ungefär som att varför var det bara jäntor som hade skitit på sig, alltså anorexi, eller inte bara, men mest. Det är något som, jag menar, är det någon som har någon teori? Det är så, ofta så blir det ju så i forskning, så har man en teori och så försöker man se om en teori stämmer och så försöker man. Det är något jag vet här, utan Ja, det är så. Alltså när man tittar på självmordsförsök och självmord så överhuvudet så är de som ligger högst på självmordsförsök. Men då vet jag inte riktigt om man har tallen, om man har reducerat för självskadning, som jag menar inte självmordsförsök. Men i alla fall så, självmordsförsök så ligger jäntorna väldigt mycket högre än guttarna. Men guttarna är de som begår självmord. Och det gäller för män och kvinnor också. Kvinnor har högre grad av självmordsförsök, men det är flest män som tar självmord faktiskt. Det är man brukar säga att det är ett personlighetsstyrelse, så brukar man säga upp till 30 år. Så alltså, det börjar, så, om det säger, börjar vi ofta så utvecklar det gradvis mer och mer. Alltså först med det är enkelt självskadigt och blir man inte sett och hört dem. Och det värsta är att man inte blir sett och hört, när man driver på det själv, så kan man isolera sig mer från omgivelsen, bli mer och mer alene. Och alene med sina färda tankar, det är inte bra. Då sitter man och kuttar sig och så kan man ta mer och mer, eller större och större övervikter. Och sen kommer man till slut, förhoppningsvis, inom psykiatrin då, när det är uppgångarna. Och så blir ett arbete, men då har man kommit upp i 20-årsåldern någonting. Och så får man jobba med det där mellan 20 år, 26, 27. Och så klingar det av. Om man, så att säga, har överlevt i 30. Men det är många som självskadar sig, men det är färre som begynner att självskada sig efter 30. Utan ofta har det begynt. Men detta med att det smittar, det är sådana som är, nu vet jag inte hur gammal Diana var, så jag vet inte hur, jag vet inte om hon hade drivit på mig länge. Men faktum är att jag har hört klienter som har börjat med självskade när de har varit så förtvivlade och inte vet vad de ska göra, så det är klart att de är först. Så var de. Det här är det som jag tänker att vi ska försöka, som är det vi jobbar mest med självskadning. Och där man kan, alltså det vi kallar för repetitiv självskadning. Det inträffar ofta i samband med andra självdestruktiva affär, sexuella affär, rusmissbruk, bulimi, anorexi. Och det är alltså alla de där är att man gör bakomliggande är att man är slags, alltså man är ingenting värt. Man tycker inte att man är något värt. Man har haft en, man har en inställning till sig själv på sin kropp. Och då spelar det ingen roll om någon annan brukar kroppen eller om man ödelägger kroppen med att spisa saker som inte är bra för kroppen. Och så repetitiv självskadning, det är att man kan klara inte att motstå impulsivt av sin kropp. Och det är alltså, det kommer till det att det är avhängighetsskapande, att man har lärt sig, man har sett att man blir rolig av det här, att
den psykiska smärtan lindras. Och det är ju också så att ungefär som att man har lärt sig att hantera sin angst med smärta genom att analysera. Och det är så man kan jobba då när man börjar med behandlingsmässigt, så försöker man hitta en annan måte att hantera psykisk smärta på än att bara gå skadad sig själv. Men det är en lång väg att gå. Men jag kommer tillbaka till det, inte bara att säga att nu ska du sluta kutta dig, nu ska du istället se en god intresserad, att nu får jag lite. men det är en lång väg att gå. Och så vanliga mål, kuttning, vändning, låt dig själv, hindra svårhealing. Det är att om det har ett svår så killar man upp det där. Och så kommer det, många gånger är det att alltså, grunden är ju att man vill skada sig själv av olika måter. Och så med tid för självskadning som är mest, alltså då kan man kombinera en overdose, kontrollerad overdose, inte suicidal hälsning. Kontrollerad overdose för att man ska bli kvalm eller något sånt, och så köper man sig, gardera sig. Förekomst. De brukar säga 1% av befolkningen driver på med självskadning. Men då är det ju, då tar man av befolkningen i snitt. Det är mellan, ska säga, 14 och 24. Det är då det är den stora massan där. Men 1% av befolkningen. Så genomsnittlig utålder cirka 14 år. Men det är också att det utalden sjunker. Varför? Är det livet som har blivit tuffare för ungdomar? Eller är det har man varit ute på nätter och tittat och fått det livet? Det är också att vi har fått tid att diskutera det. För det där med att vara ute på nätter, det är väldigt bra när man vågar prata om så är med en chattevän. Men det är inte bra att gå på vissa kanaler när man får tips om vad man ska självhålla. Och så 90% är kvinnor i 12-25 år. Men ni såg den där, det hörde de andra siffrorna, att 10% 2000 mellan 15-16 år hade 3,5 skadning och 19,7% 24 i Bergen. Det tycker jag är skrämmande siffror. Så går vi in på behandling. Därför det inte fara för självmord för sjukhusinläggelse undgår. Och det där är en viktig tes nu. Alltså förut så tog man ut som misslyckad självmordsförsök och då kunde man lägga in en plan. Men det allra bästa det är att jobba med personer som självskadar poliklinik, alltså utan inläggelse. Så kan man det så ska man göra det. Kommer man till lägevakta och det står som att man måste sy eller att man tagit overdose, så är numera rutinerna är att om man inte behöver lägga in, om inte overdosen så står att man måste lägga in på akutmedicin, så säger lägevakten att man kommer att kontakta fastägare, så går det till fastägare och fastägare får reda på då kallar vi personen och kanske vi tar en grupp. Vad man kan göra.
och då kommer det behandlingskontrakt, självmordskontrakt. Man får ju alltså numera så får man dröta hur stor självmord, eller om det var en suicidal händelse eller om det var och bara för att kanalisera smärta eller få bort psykisk smärta. Så det där beror ju på hur första gången som en lägevakten fick en större än en jänta så kommer hon säkerligen att avfärda det där. Det var ingen typ av här och det var ingenting. Men det där må man ta efter fastvägen. Och är fastvägen i fin som det är i Tromsö, om det finns idag hänsikt i varje fall, då kontaktar man sjukvården. Men annars så blir det en hänvisning till polikliniken för behandling och psykolog. Och det tycker jag är bra. Alltså det är funktionell behandling. De här sakerna ska inte negligeras. För då utvecklas. Och ju tidigare desto bättre, skulle jag säga. Kommer man in är man nere mot 14-15 år? Så där är hälsosyster som många gånger kan ta. Och det räcker med att en hälsosyster kommer in och som gör det här behandlingskontrakt och får komma tillbaka till hälsosystern. Och hälsosysterna, de hanterar många som är självskadeinformation och de har ju samma systematik som inom psykiatriken. Så vill ju att kontakta föräldrarna med den här ungdomen vill ju ofta inte ha. Men det får man, det blir ju, bara man inte gör för fort, alltså det var för snabba åtgärder och det här mår man, alltså är det inte fara för livet så är det bättre att gå långsamt fram och bygga upp allians efterhand. Så lätt tillgång till hjälpapparater. Och alltså för ungdomar så är det hälsosyster, lärare. Har man kommit över eller blir lite äldre som man har lämnat skolan, så då skulle jag helst önska att man vågar prata med sin fastläge. Fastläget är det som har sina tystnad till, så man kan prata med sakerna som var så. Sen är det inte säkert att man mottar en hänvisning till polikliniken som har fått en psykolog, den är mer skuld. Men var man begynner någonstans, brukar man det. Titta på en sån där då. Självskadning kan vara för att uppnå positiv eller negativ uppmärksamhet, alltså bli sektorn. Och sen kan det också vara som ett rop som hjälper på att ha en till. Det är faktiskt förut när man trodde att det var misslyckat, så kallade misslyckade eller livsomställningsförsök, så trodde man att det var mest ett rop som hjälper. Men de flesta, det visar sig att de flesta som självskadar gör det i 7-5 och vill inte att någon ska få reda på det. Så det är mest farligt. Men det kan också vara ett rop om hjälp. Men de flesta skyddare går med långa armar och skammar sig över det. Vill inte prata om det. Det är ingenting som de för det mesta är stolt över. Tvärtom. Och jag tror att när jag är på nästa och försöker, då tror jag det är sån här omvänd. Att man man skammar sig, men man vänder det till att man är stolt över att man vågar göra det. Och så sätter jag på den där sista nöjaktionen. Självskadning för att avleda emotionellt smärta. Som självavstraffelse, mycket vanligt. I ovillighet. Så man tycker att man är, så att säga, äckel som människa. Det är faktiskt så att det är det som skammar sig är mer offer än förövare. Man straffar sig själv av olika saker. Man kan det också att man inte är god nog.
massa olika grupper. Det kommer ut av aggressiv känsla. För att kunna ge sig själv egenomsorg också. Om ingen annan bryr sig så må jag bli med om mig själv. Just den här ritualen, att man först skadar man sig och sen sitter man och boxar de flesta sitter och pysslar med sig själv. Alltså, tejpar ihop sårena så att det ska bli bra. Så de vill ju inte att det ska bli de skadar sig inte för att få här. Så de skadar sig för att känna smärta. Och sen när det är borta så sitter de och tejpar ihop så att det ska bli så lite här som möjligt. Och bara så om det blev för mycket och det kan ju hända att de har så stor psykisk smärta så att de måste spara sig mycket, så blir det för mycket blod och då måste de kanske åka sig. Och så nästa för att undgå eller uppnå situationen jag tror att det är värdefull. I alla fall en 20 minuter. Så jag brukar ta en halvtimme till. Sen ska jag korrigera. Jag såg här att jag huskat fel. Jag sa 19,7. Det är 19,4 i bergen 2004. Och så på omfanget så var det både i, på Ullevåls psykehus och i Sons psykehus på ungdomspsykiatrisk avdelning. De som kom in där på båda ställena så var det 2004, 80% av ungdomarna som var inlagda drev med självskadade. Jag tror jag ska bara få lite fortare fram till det här. Det här är egentligen ganska självklara saker, men det orsakar alltså dels att man vill bli sett. Att försöka påverka eller förhindra något. Och så mer sjuk självskadning för att avdelningen som är tillsammans. Det är viktigt att skilja med de där två. För att ju mer kommunikativ det är, jag kommer tillbaka, desto viktigare är att uppfatta signalen. För annars, för att när man reglerar suicidrisikon, är att ju mer kommunikation det är i självskadan, desto viktigare är att signalen blir uppfattad. För annars så ökar man bara trycket. Och då kan det bli ett självmordadel. Det är inne på behandling. Ja, där. Jo. Senare, jag läser då. Om man vill sluta med självskadning. Så som terapeut så säger man inte bara okej, vad fint att du är sluta med det här. För det vet man att det är inte bara att sluta med självskadning utan vad skulle du göra istället med att du klarar av det här nu? För man fördröjer det för att undvika att man ska gå in i ett misslyckande utan man tar det, men är du verkligen klar för det? Och om du inte ska självskada dig, vad kan du göra istället? Vad har du för alternativ? Och det här är också det när man har ungefär på avdelningar så förut när de försökte få dem att undvika självskadning så frissar de upp. För att för det första problemet är att de tappar kontakten med de gick i juni 7 och så kunde det bli värre. Så att man som terapeut så innan man säger att gå in i det här projektet så måste man stegvis gå igenom och se hur behöver det här och i god terapi så kan man alltså fortsatt ha självskadning men man försöker få dem att skada lite mindre och börja med det någonstans att man försöker få ha det stegvis extra stöd och sen så bara gör en krissituation. Många gånger så är krissituationer det allra bästa har det visat sig att det är att om man har fått i kontakt med terapeut så är det att man får ringa till terapeuten och då är det om man dör där och då när man innan man självfallet
Jag har en utbildning i något som heter DBT, dialektisk behaviorterapi. Och där är en av kriterierna som man kan ringa till sin terapeut. Man har en mobiltelefon. Nu, akkurat just nu, så har jag ingen patient som har det kontraktet med. Men annars så har jag volymlös och så tar jag upp och tittar ifall det är någon som ringer. Men det är det allra bästa. Men annars så dröftar man vad man kan göra i krisesituationen. Jag tror att jag går tillbaka till det här med krisesituationen. Vad gör man i krisesituationen? Hvordan kan man hjelpe, oavsett om man nu er lærer, pårørende venn eller kjære? Ja, jeg var og tittade nu, var ute og steget som etter på to olika, det finns en olika beskrivelse, berättelse. Og det var det en grupp som hadde en kjære som hadde en som självfallet säger, så fort han som de gör med ungdomar ute på nätet, fortsätt, vad ska jag göra? Och då får han svar, så läser han in dem och jag läser in dem. Och då var det en som själv, en tjej som svarade sig själv och sa att försök, låt henne, nej hon svarade sig så att hon blev mobbad av en speciell person. Och så sa hon att var kärlek och då stämmer sköta det med din kärlek. Lägg din bil in. Men det du kan göra är ju att du kan uppmuntra en att sluta vara med den personen. Man ska inte vara med en person som mobbar den. Tack, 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 tack. Ja, om man nu inte hade tänkt på det förut. Men det var så går jag upp många gånger till som heter. Anna, är det möjligt att när man lärare i nivån eller högt tema självskadning det är möjligt att snacka. Om någon begynner att fortälla, så var försiktig. Det här är ett högsamt område. Utan mera bara lyfter och för försöka förstå försiktig utföring. Och sen om man kommer och har skadat dig, om man nu är vän och så har skadat din bil, så är det som kommer med skada, så förhåll dig där en dag till skadan. Det måste lägevakten egentligen göra. Lägevakten ska inte i det här läget börja störa. Varför skadar du det? Varför driver du på med självskadning? Nej, lägevakten ska hålla sig till att ställa såren och se till att det blir så lite är som möjligt. Och sen säga att det här tror jag du ska prata med din fastägare om. Jag kommer att kontakta fastägaren. Så det är väldigt bra om du gör det. För det här är, om man har gjort det här många gånger. Och särskilt om de har fått lägevakta gitt ut på journalen så är det här lite gången. Och faktum är att många som självstående rapporterar att de blir illa bemötta. För att lägevakta tycker jag. Att de tar tid, att de ger tid. Och det var alltså kanske främst när de trodde att det var missbrukat främst. Det här är ju egentligen inga konstigheter, utan det är bara att man ska vara försiktig. Och framförallt inte på en gång börja att säga jag försöker att fråga, varför gör du det här? Varför finns det med att göra självskade? Då bara stänger man. Då blir det ingen kommentar. Behandling, alltså poliklinisk behandling. Och nu kanske jag kommer att kanske lägga på en annan. Ja, så tar jag den. Den där först. Ja,
Man kan behandling, det kan alltså vara både kognitiv och dynamisk. En av dem som har skrivit först, det är liksom han har skrivit, han är dynamisk terapeut och han har skrivit en väldigt bra artikel i sin bok om självkoden. Men många gånger så, och blir man med kognitiv affektbehandling så får man också det kognitiva terapeutet och vara lite försiktig att på en gång gå in och försöka ta bort självkoden. För det är inte bara att ta bort, för man har något annat istället. Och så farmakologisk behandling också för epitärvikeparat. Läring av nya och mer funktionella färdigheter och väckningsmåten. Just i situationen. Och så bearbetning av trauma sker inte för det ska bli förrättning av födelsen. Så man får inte på en gång försöka se förtändom i svårighet. För då lyfter man upp. Många gånger självkoden är på grund av att man har starka inre födelser. Och då kan man inte gå in i trauma förrän man är någorlunda sikker på att det inte blir för starka födelseutdrag. Som en klient till mig sa, mitt nöje som framgår på en mindre mina. Och det kan vara farligt, och det är också farligt. Ja, och den där. Polyklinisk kedjeanalys, det är ett begrepp inom DBT. Och då tänker man sig sålunda. Och det kan man, alltså kedjeanalyser, det är inga konstigheter med det. Kan man, men vi är inne på behandlingssidan. Det här ska man ju inte göra med om man inte terapeut. Men den här klienten jag hade, som hon som jag förklarade om när hon krangade med sin mor, så gör man en kedjeanalys. Här, krangel med mor, och så visste hon att det där, nu hon reagerar födelsemässigt. Och sen vad gjorde hon sen? Så det här gör jag tillsammans med henne. Jo, då gick hon till. Så visste hon att då drog hon bussen hem, satt i bussen, och så satt hon och tänkte på att hon skulle självskada sig, så tar man tid där med. Och vad hände sen? Jo, då när hon kom hem så kom hon först prata med husvärdinnan, eller med värsten säger. Det kom hon inte så, för hon stod där i dörren och så måste hon vara lite, men hon visste att hon skulle självskada sig. Och sen kom hon in till sitt rum. Och så kan man alltid så säger man sig, hur fel du är sen? Ja, då finns något roligt. Och så är tanken att det här problembeteende, utlösande orsak, här är utlösande orsak och här kommer själva problembeteende. Och så ser man kedjorna här. Var kan man så att säga, man kan bryta kedjan någonstans. Då kan vi brösta, du gick och tog brösten, och det blir lång tid tog den. Hade du kunnat göra något annat så? Vad hade du kunnat göra? Hon har kontrakt med mig att hon får ringa. Nu har jag avslutat henne. Men hon hade kontrakt med mig att hon kan ringa i mobilen. Ja, jag hade kunnat ringa. Jag hade kunnat ringa till dig. Ring till dig. Och det tänkte på. Nej, så gjorde jag inte. Och så pratade lite grann om det. Och så. Men nästa gång så kanske du kommer ihåg det. Jo, det kan det. Tror du att det hade kunnat hinna då? Sättan? Ja, jag vet inte, men det kan ju pröva. Och då kanske hon hade kunnat hantera situationen utan självklart. Så det är kanske. Så gör vi, och så varje gång vi möts så ser vi efter. Gör det. Oj, jag tror den skriver.
varje gång så tittar vi om hon har självskadat sig någonting under yrken, så tittar vi och så gör vi en sån där kedja när det är utskrivna. Men det är alltså där en terapi. Och det blir vi klar över vilka situationer klienten självskadar, bröta alternativet. Sen behandling minska intensitet i självskador, mindre overdoser, sjuka mindre som jag sagt. Och så visar sig förstå den positiva effekten av självskadning. Det där är också viktigt, alltså visa för att känna sig förstått. Det är samma sak som i rus. Att man ska på något sätt, förut i rusbehandling så erkänner man inte att rusen kunde vara positivt, det var ont som man ville bli bort. För att nu med rusbehandling så måste vi också förstå och visa vad har för positiva effekter. Och som den här tjejen som hon blev ju rolig. Hon kunde sova sen. Så hade hon fått konstbättre ljus. Och så långsamt, alltså bättre självstyrelse som klienten klarar situationen utan att självskada. Det var här är kedjeanalysen. Hon hade kunnat hantera situationen där. Och hur hade det följt det då? Jo, då hade jag följt en del. Då kände hon att hon hade hanterat upp. Då var hon nöjd med sig själv. Och kanske också rolig. Men det kan gott vara att det var, hon hade blivit roligare om man tog självskadat, men då ställde hon sig dåligare. Roligare men dåligare. Och då får hon välja och så röstar vi kring det. Langsam utveckling för självskadning och så DBT färdigt med DBT för dialektisk artsterapi. Där man, det som har som först och främst är bra mot har visat sig bra för personutbyggnader och självmordsförsök, men det blir med självskadning också. Och där har man en individuell terapeut en gång i uken och sen har man en färdighetsträningsgrupp, en grupp färdighetsträning, en mätningsgrupp en gång i uken som går in på pedagogik. Och det här regulerar förhållelser, lära hantera relationer, lära stå ut och revanskligt. Det är de här modulerna, det är modulerna som vi går igenom. Sen är det mindfulness också, närvärd. Och så kan det vara någon som har det vanskligt med det här. Lämna sin självskadning. Människor som kräver nyhetslöfte. Så är det någon som kräver nyhetslöfte så är det egentligen väldigt positivt för behandlare att de säger att det är vanskligt, det här klarar jag inte. Och det är faktiskt positivt. För då vet jag att de så att säga, vill klara det och att vi har det allianser. Det är värre om ingenting säger och så. Så går de mot självskadelse. Och vi sökte i vissa situationer, vad kan jag göra, på vilken måte kan jag hjälpa dig? Och det här är också mycket lite grann till om det är inne på post också. Klarkör för dig själv sannolikhet och behandlingslivet. Och sen du nere kan förhålla dig till personens behov. Information om andra resurser som är tillgängliga. Och där informerar vi om hjälptelefoner. Får vi inte tag i någon av oss så informerar vi om hjälptelefoner. Det finns olika typer av hjälptelefoner. Och det är bra om du kan sätta just hjälpnummer, liksom det satt jag inte upp på med just hjälpnummer. Och så utmuntra personen till att finna måter både gradvis kan utveckla sin egen styrka. Det är någonting som vi lägger in i behandlingen. Vem kan du gå till och vem stolar du på? Och vad kan du få
få hjälp i den här situationen. När vi känner självskadning, här står det fokusering på självskadning. Men där är det inte, man har inte fått mål. Så där har jag en liten, alltså i DBT så vill man att man ska försöka få personerna som fört med självskadning. Kanske lite mer fortare än vad jag själv skulle göra och vad annan att man visst kan man försöka få dem att stå för. Men målet ska inte vara att de ska sluta självskadeskapet. Målet ska vara att de för sig bättre och kan hantera sitt liv bättre. Om de så måste fortsätta självskada lite grann för att kunna hantera sin psykiska smärta, så är det okej. Men då på sikt, det är klart att det vill att man ska att de kan utveckla någon annan måte att hantera det än självskada. Bygga upp allmänheten, reducera skadorna i sikt och självskada. Här kan det bli. Behandlaren kan hjälpa lära personer om risikorna, både hon kan självskada på en krydda i måten och både hon kan stämma. Det där hade hon nästan fått en varsel om jag hade tagit för 5-6 år sedan. För då fick man inte så att säga, då fick inte självskada sig. Det där var en, de har ett Telemark så har de en klinik där de hade brukade väldigt nya resurser på självskadning och som självskadning med påstöden och allt det där. Och så gjorde de ett stort projekt, Radio Självskadningsprojekt. Och så fick de, som ni, det vet jag inte faktiskt i vår egen akutavdelning för vad vi berättade, liksom de tittade efter om de hade någonting heter utkommande. Därför på den avdelningen på Telemark som jobbar med den här självskadningen, där gör de ingenting. De får ta med sig, de går inte igenom bagaget eller väskan och ting om man får skada sig själv. Men däremot så pratar de att är det någon risiko för att du själv har den här målen? Men har du någon självmordsintention? Nej. Men hur gör du om du kan ställa frågor själv? Har du det ledet? Ja. Okej, så är det så att du vågar vilja att vi ska förhålla oss till det. Ska du komma ut och ska vi störa dig eller kommer du säga jag vill själv säga om det blir. Men om du när du, och det är allra bäst att du kommer innan du skadar dig själv. För att se att det kan se dig som frågor. Och så pratar man. Det där projektet började 2000 i Hedmark. 2000 så gick det vidare på de fick kirurgiska avdelningen på sig för att kirurgen fick personer som låg inne på akutavdelningen kom till kirurgen och hade självskadat sig och tyckte man kan ju hålla ordning för era patienter. Och det var faktiskt personal och avdelningspersonal, de stod ut med att leka att där inne sitter någon och skadade sig. Så att de slutade på den avdelningen som låg under det. Och jag hade en av mina klienter var inne på en kort. Och jag försökte, alltså det jag gjorde på en exakt en måte. Jag sa att om du ska självskada dig med personalen inne och så fast en klienter. Om du ska skada dig själv, om du känner att det är tryggt, så gå inte ut och säg det. Utan ställ frågan din själv. Det var det om du tycker att det går ju styrning att du inte kan hantera det här. Då ska du ut och säga det, men då ska du veta också att de kommer att göra något. Att då kan du inte få gå in och skada dig själv som du vill. Så nu får du välja. För en som Arsson, hon har som denna klient, hade ju levt sin självskadning i ett år, sökte och köpte sig. Det kunde hon, kunde kontrollera, hon kunde ställa frågan, hon kunde, men inte kan jag ju tänka att hon direkt slutar med det, bara så kommer det innan. Men däremot så om hon inte kan hantera det, så det var riktigt gott för att det blir att de köper för sitt miljö. Och är det så att man tar och försöker ta bort på
så det, det är egentligen det ordet vi för de hittar då krossar ett glas eller de det är egentligen bättre att de får kuffa sig med de barnen. Men det där var ett stort nej, här och dröfta med klienten att det är bra om du kökning eller overdos, det är bra om du i alla fall håller dig så att du inte får för stor overdos så att du måste dra iväg till dagen på och det kanske blir inläggning som ett fall. Det är bättre att du håller under det och för att identifiera risikotillpunkterna när det brukar bli illa och ring till mig eller inte bara ring till mig eller vad kan du göra? Har du någon beslutande en snabbt telefon med mig och här kommer snabbt telefon med mig eller de här hjälptelefonerna. Röda Korset talar om hjälptelefoner upp, det är inget om. Ja. Och det gäller till rätt ungdomar här nu eller? Vi brukar när det gäller självmordsaffär så brukar vi, för den är öppen dygnet fram om, så brukar jag hänvisa till kirkens SOS. Men det donerar självmordsaffär, men det är väldigt bra för jag tror att kirkens SOS är för mera vuxna, så det är väldigt bra för ungdomar som måste prata med oss med barn och prata med ungdomar. Alternativ till självskadning. Det dröter och det här är någonting alltså som tar tid. Det här är inte bara att säga. Istället för att självklart kan du inte säga till någon att du har det illa. Uttryck dina födelser. Att det lovar jag. Då tappar man den kontakten för ett tag. Så då har man inte förstått det här. Men däremot så över tid. Om man tänker över tid. Och så har det visat sig att alltså snacka med vem den är. Snacka ansikt mot ansikt eller telefon är alltid bra. Det. Och med någon som man tycker sig förstå bra. En sån psykotisk patient sa till mig. Ja, du förstår mig inte heller, men du försöker ju vattna. Man får vara glad för det då. Skriva. På något sätt skriva vad man har, det är dagbok, brev, dikt, historia. Det är många som gör det som en egen terapi. Hänger, maler, allting kreativt är väldigt bra. Dansa, beläget, det är inte alla som... Men det är alltså, det här är ingenting som man kan lägga fram till den som självklart säger här får du alternativ, nu kan du, om du kan ropa, skrika eller gråta, så kan du dansa. Alltså. Det är all någonting, alltså, då är det bara... Men det är som man kan ha det som det är en tipslista för terapeuten. Med avställning kan man hitta avställning på någon annan måte. Att gå väldigt bra i alla psykiska problem med gå. Läge. Omsorg av andra i egen också. Och så det här självreflektering av självhat. Att man kan prata om det. Det får man ta en övertygelse. Och så hanterar fram inte och självskada. Och så prövar man då att ja, men om du inte får tag i mig akkurat då du ringer så du vet att jag slår av telefonen 45 minuter och sen har jag kvart mellan varje igen. Så om jag ser att jag ringer och så ser jag din telefon så ringer jag tillbaka. Så 45 minuter för att jag jo, det är ska gå. Och då, och då är det inte bara att få kontakt med mig, utan då är det impulsiviteten, att man bromsar upp. Så att det inte bara ska ske här och då, som annars läckas till. Jag får bara, vad heter det, tänka ni på det här då. Det går nog kanske inte fort. Och sen, det här... Andningshjärnatapet innebär ju också självskadning. Att det här det är en viktig funktion självskadning för att kunna hantera sitt liv faktiskt. Så det är inte bara att titta på det.
har jag så funderat om jag ska stanna där, för att nu var jag inne på självskadning på post. Jag vet inte om det är det många som jobbar inom hälsovetandet på avdelningen som ett par stycken. Jag vet, då kanske det är egentligen så att se, för då kanske inte man inte behöver gå, jag inte behöver gå in. Däremot så går jag på, som jag lovade, självskadning och självmordsförsök. Alltså en som självskadar och sitter i sitt rum och gör det och självskadar sig istället för att ta det var, för att reducera stress och följer sig roligt. Har du lärt sig en måte att hantera sitt liv på sin inre sätt? Och bivirkningarna, det är i så fall att det kan bli inflammation i såren. Och så får man är på. Men det är inte, så på en måte så är det, där är det inte höjd självmordsrisk. Utan istället så är självskadning en tvärt emot som man trodde förut. Det är ett sätt att hantera livet, fyra kontroll. Så det är att reducera självmordsrisk. Självmordsrisken kan bli större om man tar ifrån från den möjligheten att självskada sig. Så att när man gör det för sig själv i rummet, där det är ingen yttre kommunikation, då är det inte så hög självmordsrisk. Men när man vill till sig, då ska man mera ta det på allvar, för då vill de prata om det här, och då ska man också prata om det. Och då tittar man, då pratar man och ser, alltså man ser, det där ser man ju att när de på en avdelning, när de kommer att ha skadat sig och så kommer de ut och det blodet flyter, då vill de prata om det. Och då måste man prata. Och det skulle vara, om man då säger gå in och lappa ihop det där själv, då får man ännu en. Då får man en större självkommande. Utan då ska man prata om det. Och så tittar man då, och så hur är alltså det materiellt, då vad är det som utlöste det här? Då vill man prata, vad är det som utlöste det här och varför det, och hur var det nu och ja. Och för resten kommer man först, så nu pratar jag med först om att hjälpa såret till det andra först. Men sen när man vill prata så kan man höra och fråga om man kan prata. Men det är viktigt att man pratar med dem inte så tydligt som man vill prata. Och så höra hur det är med grad och desperation och så är det inne på hur mycket man har gjort det. Men det här menar jag att det ska inte, det gör fast, nej, lägevakten ditt brunerar självmordsrisken, men de går inte tillbaka på historien till trauma, utan brunerar självmordsrisken och så får de fortsätta vidare med sin fattare eventuellt och färre. Ja, nu ser jag ju att jag har. Vad ska du säga det här? Kommunikation. Gör du glad att du vill och lyfta till ett par inga födelsebehov. Sätt namn på födelserna, vad får du inte pressande. Se följder i det. Tack till dig. Ja, jag vet inte, jag tror att inte vi vill gå in på det där. Men däremot så ska jag ha den här. Börja försöka stoppa personen och göra självskada. Det har visat sig att det är lite kännskott att försöka stoppa. Utan det är i så fall att man på den andra att försöka få personen att lära sig hantera sin självskada. Försöker man stoppa på det så blir det bara att de skjuter för den som har sett det. Och för att man ska kunna stoppa så måste man andra mäklingsalternativ. Ta man bort det och stoppa dem och ge, så ta bort det när man tog
fått, när de kom in på avdelningen på en postskolan då, det är det här att de kunde självkolla sig. Då bara går de och tänker på, oj, nu måste hitta någonting att självkolla sig. Och så är det, får jag inte gå ut, för då har de fortfarande. Då är finnet på. Det finns alltid någonstans. Kratta lite grann på en skej som man får. Men det är en liten vitt att man kan ha en liten flinta. Och så om man tar och trycker klockan och de inte är där, så blir det bara att man tappar kontakten. Det är ambivalensen. Och som det är en våg gripa in så kan man inte. Så varför måste jag gripa in? Ja, men nu tar jag inte på det här institutionen, för nu ska jag vilja ta, här ska jag förresten ta det allra sista. Ta nu på, den här ska jag ta på. Det är Google. Om man sätter på Google och så skriver man självskadig. Så igår, det här. Igår fick jag 55 700, men nej, förrgår så fick jag 55 600, igår fick jag 55 700. Det, och då rapporterar man. Så att jag har tagit en, där finns det, har ni utbildningsmöjligheter så kan ni läsa mycket av det. Sen är det då Hälsonytt ändå, så att söka på självskadning där. Sen boken där jag förstår självskadning, det var alltså min patient, tidigare patient kan säga, Lilian som var inne på avdelningen, så kom med den här arbetsboken och så sa att det här har hittat på avdelningen. Och så passade oss det och gick igenom ett kapitel i taget som det är anbefalt att man ska göra. Och sen har vi då doktor online, och där ligger vi inte där, jag tänkte att vi diskuterar nästa tiden. Doktor online, Anders som jag pratade med här, han var med och stängde doktor online för ett par år sedan. Och då var det visst fint, det var för en liten tid. Att jag har kommit på doktor online, det är också, jag tillhör, jag är inte internet. Det är ju internetåldern så att säga. Men det är ju forskning i internetet som jag i mina lärningar att söka där. Jag tycker att jag har lärt mig mycket genom att läsa patientarätter, terapeuter. Vi lär ju många gånger via livet i det som alltid via våra patienter. Jag har lärt mig mycket när jag tittade på självfrågning och frågor och sånt. Och då söker man på självfrågning, forum, just lite. Ja, jag skulle ligga kvar, men har ni den här Google självskadning då? Google och det finns ju förstås här, men två första. Nej, så förhållande ser man inte på Google. Va? Om man skriver då för honom. Okej. Jag satt och läste, tittade bara på att de var igår på Google och jag läste inte igenom alla 50-50. Men det var en hel del som jag läste.